Hejsan, vad tyckte ni om kvällsmötet? Jag tycker det var bra. Vad tycker ni om stämningen där på Go? Ja, jag tycker att det är riktigt trevligt faktiskt. Väldigt trevligt. Vad härligt. Hur kom det sig att ni kom till kyrkan ikväll? Vår kompis tipsade oss. Ja, fint. Tack så mycket. Ja.